Mobilen slog i golvet och långsamt segnade hon ihop som en pundare. Avlägset hörde hon Karl ropa. Servitrisen kom springande och gav henne en stödjande hand. Rör mig inte! Men vad har hänt? Kan jag hjälpa dig? Rör mig inte! Servitrisen släppte taget och Zeta gled ner på alla fyra. När armarna inte bar landade hon på golvet som om även resten av skelettet slitits ur hennes kropp. Jenny från receptionen kom springande. Vad hände? Hon kollapsade. Ska jag ringa ambulans? Nej, nej, sa Zeta. Ingen ambulans. Ring Kajsa. På Norrmalmspolisen. Folk pressade ansiktet mot fasadens panoramafönster för att få en glimt av vad som pågick där inne. Och flera fotografer pressade sig förbi vakten vid entrén, snubblade in för att fotografera Zeta på golvet. Ytterligare en receptionist kom springande. Rör henne inte, det vill hon inte. Ingen av fotograferna tog någon som helst notis om receptionisten. Villebrådet var allt för värdefullt för att lämnas i fred. Kapitel 38. Stockholm, Mariatorget. När Kajsa återvände till hotellet låg Zeta i fosterställning i restaurangen, jämrade och vaggade från sida till sida. Det var svårt att få något sammanhang. Rundkonstnären stod Jenny och ett par hotellkollegor och försökte skyla henne från nyfikna blickar.